Dödstalet i Sverige är 66. Vi vet inte det exakt, för man mäter klockan 2 på eftermiddagen. För att få någon sorts relevans i siffrorna så har man ju en fix tid man mäter. Och det var lite minskning igår då jämfört med förrgår. Men vi får se åt vilket håll det går. 66 stycken är det i alla fall. Ja, och när det handlar om USA så ökar ju antalet smittade och avlidna i covid-19 kraftigt. Drygt 82 000 människor är bekräftat smittade. Det betyder ju egentligen ingenting eftersom alla absolut inte testas. Men med det så är man det värsta landet i världen drabbade. Och antalet döda nu passerat 1000 personer och värst drabbat är naturligtvis New York som ju har 20 miljoner invånare och som bor väldigt tätt. Och säga vad man vill om Kuba, men de har rätt fantastisk sjukvård. Den är gratis utbildningen och så här. Och nu har man skickat ut 30 000 läkare från Kuba ut till andra sjukhus ut i världen som en hjälp. Mm. Och i Nordkorea så har man inte rapporterat några som helst fall av corona och covid-19, i alla fall inte officiellt. Men myndighetstjänsteman då har inofficiellt bett andra länder om hjälp, uppges det. Och det ska bland annat handla om att de behöver fler coronatester och allt det här enligt Financial Times. Mm, och på tal om coronatester i England så säger man att man är precis i faggorna att kunna skicka ut 1 miljon. Test för hem, alltså man kan testa hemma själv, och detta skulle då vara hjälp i kampen mot corona. Ja, och regeringen och Folkhälsomyndigheten har ju uppmanat de som kan att arbeta hemifrån, men en undersökning ifrån Netigate uppger 51% att man jobbar från sin ordinarie arbetsplats åtminstone den senaste veckan. Och Sofie Hedestad som är kommunikationschef just på Netigate, välkommen. Tack snälla. De övriga har jobbat hemifrån då? Precis, det är ganska liten andel som har jobbat hemifrån faktiskt. Det är 13% som har jobbat hemifrån. Och precis som ni sa, att över hälften har ju faktiskt gått till arbetsplatsen. Så regeringen uppmanar till alla som kan att jobba hemifrån, men de flesta går faktiskt till arbetet. Men alltså 51% har jobbat från ordinarie plats, 13% hemma. Vad har resten gjort då? Ja, men några har gjort både och. Ja. Och vissa har varit sjuka och vissa har varit hemma av andra skäl. Så att det finns lite olika anledningar där. Men den tredje största... Vilka är det som har varit med i den här undersökningen? Det är ett riksrepresentativt urval, så alla som jobbar deltid eller heltid i Sverige har varit med i undersökningen. Och vi har undersökt 887 personer i den här undersökningen, så att det är över hela Sverige. Ja, inte så många som man skulle kunna tro alltså, men de här 13% som då sitter hemma och framför datorn, hur upplever de det? Jag skulle säga att det är en ganska stor skillnad mellan om man sitter hemifrån eller om man går till sin ordinarie arbetsplats. De som har suttit hemma och jobbat, de har känt sig mer oroliga i större grad än de som har gått till ordinarie arbetsplats. Och det kan man egentligen förstå också, tänker jag. Att går man till arbetet så har man lite mer kontroll. Man pratar med lite fler kollegor som är på plats. Medan som har suttit och jobbat hemma själv så har man känt större stress för att förlora sitt jobb. Och man har inte heller kunnat hantera sina egna arbetsuppgifter. Fast man är ju exponerad för risk om man går till en arbetsplats på ett annat sätt än om man jobbar hemifrån. Så är det absolut. Det borde ju alltså, det kan inte vara så att det är de som jobbar hemma som är de mest oroliga. Ja, de är oroliga för sitt arbete. Situationen är ju väldigt orolig just nu. Så att, det som man, om man är hemma så känner man att man kanske inte kan genomföra sitt jobb på bästa sätt. Och sen så känner man oro och stress om man kommer att behålla sitt jobb eller inte. Så är det någon skillnad på offentlig och privat sektor i det här fallet? Det är det absolut. Att, jobbar man i privat sektor, till exempel inom hotell eller restaurang eller bank och finans, IT, då är man väldigt orolig. Jobbar man inom offentlig sektor så är man inte lika orolig. Det är 32% inom privat sektor som är oroliga för att mista jobbet. Medan i offentlig sektor är siffran enbart 13%. Så det är ju väldigt, väldigt stor skillnad på privat och offentlig sektor. Det är inte så konstigt. Om man jobbar i hotell, restaurang och är hemma, då kan man ju inte utföra något jobb. Och så ser man att branschen går åt pipan. Mm. Så det är ju du en befogad... har inget jobb till att börja med. Nej, så den ökningen i oron har inte så mycket med hemmasittandet att göra som att i vilken bransch man är.
Jag tror att det beror på lite vilken bransch man kikar på, precis som du säger. Jobbar man inom hotell och restaurang så har man inget jobb att gå till. Jobbar man på kontor i vanliga fall så känner man sig kanske ändå väldigt osäker. Kommer kunderna kunna betala våra fakturor om ett par månader? Så att även om bolaget går väldigt, väldigt bra just nu så kanske man inte kan betala för sig om några månader. Men hur många är det som egentligen har möjlighet att jobba hemma till att börja med? Det är en intressant fråga. Men det är ju de som jobbar på kontor skulle jag säga som har möjlighet att jobba hemifrån. Man har datorn med sig, man kan använda digitala... Om man begränsar det till bara dem då, hur många jobbar hemma? Nej men där skulle jag säga att i undersökningen så skulle jag säga att storstäderna är ju representativa här. Ute i Sverige så går man generellt till jobbet just nu. Mm. I storstäderna så sitter kontorsarbetare hemma. Kanske finns lite information till Folkhälsomyndigheten här att fundera över. Mm. Tack så mycket för att du kom hit. Jag började fundera själv också, märkte jag. Mm. Tack för att du kom.